Välkomna till en ny video. Nu har jag redan börjat här. Men jag är i boat, bla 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 bla. Och ja, ni ser att jag har kommit en liten bit. Jag är snart inne och jag har byggt en jättefull båt. Men den har ändå sitt syfte. Alla båtar har sitt syfte och den här har sitt. Det är så är poängen i. Vad är det? Oj, fjäril. Hur kan en båt vara mindre än en fjäril? Frågetecken, frågetecken, stort frågetecken. Men varför är det så mycket just här? Yes, vi har hamnat på ett som kallas drömläge. Nu har vi inte hamnat på det. Eller jo, den där kuben kanske tar en. Gör den inte. Nej! Vi har ju klarat oss. Och vi är i en tennishall. Där man alltid såklart måste ha sina sötsaker. Som tjockivad. Nej, men vad det är. Bjöd och korv. Nej! Men domaren, fusk. Det viktigaste är jag, inte båten. Alltså det här är ju mobbning. Seriöst. Seriöst. Titta, min stol är död. Jäklar! Jonsson! Helt ärligt så vet inte jag vad jag håller på med. Och det buggar. Och jag är snart död. Och jag är... Jag sitter här på havet. Alltså helt ärligt, jag sitter inte i båten längre. Alltså jag sitter inte i båten. Och jag är flintis. Inte för att det är något fel med det, men... Jag dör! Nej! Oh, nej! Jag dog! Jag fattar inte hur jag gjorde det. Vi klarade ju allt. Och vad ska vi göra här? Så när man bygger här. Vi bygger en liten... Men... Raket. Nej. Ja. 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 Så. Låt mig hoppa in! Men! Jag vet! Alla vanliga människor. Nej, inte, ja, inte alla, men vanliga människor har det här spelet för att ha roligt. Det har de sannoliken.
Jag har det här för att vinna. Så nu ska jag, Hector, ta... fyra ballonger. Yes. Kommer vi flyga? Vi flyger inte. Familjefoto. Fin. Så nu vet jag inte hur det kommer gå här. Och som ni ser så kommer vi typ dö på första. Jag heter Hector Lundqvist och jag är spanjor. Och jag har byggt det här skeppet. Jag vet inte varför. För det här är värdelöst. Nej men alltså titta seriöst bara på den. Jag är på andra och inget block har gått sönder. Alltså jag är geni. Titta. Jag tänkte att ballongerna skulle flyga dock, men det får vi nöja oss med. Vi är lite sneaky. Kommer där på kanten. Nu kanske vi inte är jättesneaky. Våran andra ballong har gått sönder. Och jag skäms. Vi har en ballong kvar. Och alltså det är så här när man har ballonger att vissa överlever inte alltid. Så när de inte överlever så kan det bli riktigt illa. Min ballong överlevde inte. Och jag känner, helt ärligt, jag bryr mig inte. Mitt hinder. Som tur är har jag min varmkorv. Som hjälpmedel. Och mina, vi ser att det är croissanger. Mina croissanger. Mitt sockervad. Som skydd för att jag inte ska dö. För de andra en miljon gångerna har jag dött. Och det är inte nice att vara där. Hos djävulen. Det här är läskigt. Jag har blivit flintis igen och jag är glad. Alltså paus. Time out. Nej! Det var inte roligt. Okej. Okay. Nu vet jag ett annat smart sätt. Och det kommer absolut inte gå som andra gångerna. Utan jag... Jag bygger en trumbar. Kan ha en liten slang. Som leder ut en massa fler block. Slangen är viktig. Slangen är viktig. Men när man bygger en båt. Så är det ju alltid någon som retar så bara... Haha, du vill sämja min båt. Men idag så ska jag ta stopp på det. Jajamän. För jag, Hector. Och jag ska ha motorer. Let's go. Nej, alltså man ska inte använda dem
när det inte behövs. För då slösar man. Men allt jag betalar. Men när det behövs. Till exempel nu behövs det inte. Men nu behövs det. Fel håll. Fel håll. Fel. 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 Så. Den kan vara lite krånglig ibland. Jag vet. Men när den vänder håll. Det är då vi snackar geni. Geni. Och när den här rundan är slut. Så blir det allt för den här videon. Men vänd håll då. Vi måste ju vända håll. Jag vet då. Som det alltid blir med familjen. Familjen har ju liksom många fina foton. Det är alltid lite till. Till exempel när jag tog sönder mitt hus. Jag brann upp det. Jag orkade inte mer. Då så tog jag ett familjekort. Men det gick ju inte jättebra när jag fick reda på att jag hade lämnat kvar. Det behöver vi inte ta. Utan nu fortsätter vi. Och det är jättespännande. Egentligen, alltså även vad som ska vara spännande. Jag kommer förlora, jag vet. Och alltså. Men vad ska jag göra? Alltså mina. Jag ska sitta tror jag. Mina saker. Som jag hade. Som åkte av. Alltså de har hjälpt mig. På riktigt. Titta när jag åker här. Jag tror ni. Nu kanske det blir något. Ålderdomshem för mig. Men det var allt för när jag och nu är vi på min favoritbana. Mina hot dogs. Den prickar mig hela tiden. Så jag kommer. Jag tror att vi åkte för bra. Alltså helt seriöst. Men jag vet inte. Åkte vi åkte för bra. Jag råkade hoppa av. Och jag dog. Nu är jag faktiskt på riktigt. Det här var allt för den här videon. Vi ses i nästa. Tjubbla hisen. Hoppsan sa. Hej då.